Ja, Henrik Larsson, det blev 1-1 borta mot Jönköping Södra. Vad har du för tankar och känslor efter den här matchen? I slutändan så blev det ett bra resultat. Jag tänker på första 15-20 där vi står och sover lite grann. Där vi blir lite överraskade över hur fort det går när de har sitt passningsspel och sina positionsbyten. Vi är inte riktigt med där, men som tur är så är vi med i backlinjen och målvakten är med. För det är där de skapar sina hetaste chanser, tycker jag. Jag tycker efter det så hittar vi bättre och bättre och mer rätt i våra positioner. Ja, de har en del boll, men jag tycker inte de skapar någonting egentligen över hela matchen sett sen efter det. Utan det vi begränsar dem till är det skott utifrån, och det måste vi kunna hantera. Sen så tycker jag att vi har ett par, när vi gör 0-1, en fantastisk frispark från Anton och fantastiskt mål av Fredrik Hellstrup. Så det är klart att man är jättenöjd när man går in i halvtid där. Och där pratar vi om att vi ska vara med, vi ska vara på tårna. Och där är vi inte riktigt med från början, och de får precis det de vill. De får ett tidigt kvitteringsmål. Men sen så tycker jag att matchen är ganska jämn. Det som jag sa tidigare, de skapar egentligen inte sådär jättemycket på oss. Det är mitt intryck nu. Får vi se om matchen och se om det är annorlunda. För att motståndarna kommer ha bollen, det kan du förvänta dig. Och jag tycker vi står rätt i våra positioner och vi gör det. Vi har pratat om försvarsmässigt, så jag tycker att vi gör en klart godkänd insats defensivt. Med tanke på att du också får ta med i beräkningen att det är många fler lag som kommer komma hit här och tappa poäng. Jag tycker att vi har även i andra halvlek så har vi en del omställningsläge som vi gör bra och en del som vi gör lite mindre bra. Vad jag skulle kunna önska är att vi satte våra forwards lite mer i djupled in bakom. Och att löpningarna kom lite mer frekvent från forwards också. Va? Men i stora hela så är det ett bra resultat för Helsingborg. Börjar man inte så mycket om att det är en nykomling, utan en nykomling som är tuffa och som har ett bra eget spel. Vad jag skulle vilja att vi kanske gjorde lite mer är att, som man ser slutet på första halvlek där vi kommer in på Jönköpings planhalva, börja spela runt lite och vända spel, att de skulle få jaga boll lite mer. Där önskar jag att vi hade kunnat göra det lite mer än vad vi gjorde, med stora hela så är det ett bra resultat. Ni hinner ändå göra någon form av förändring där när du säger att de överraskar lite där i början och har ett högt tempo. Vad är det för justeringar som ni hinner göra där och liksom få rätt på det? Nej, men vi börjar läsa spelet, vad som händer och vad som håller på att hända. Och liksom, vi har pratat om det innan. Och vi går upp i tempo i våra löpningar. Vi går lite mer in i närkamper. Så att, då blir det genast jämna också när vi står rätt och vi agerar som vi ska. Då blir det genast mycket svårare för motståndarna. För då blir det inte den platsen och de ytorna. Utan, då kan man till och med knipa boll i de positionerna och sen vara lite giftigare i omställningen. Det målet som kommer precis innan halvtidssignalen där, det känns som att vi har sett liknande mål från HIFs sida under våren här också. Ja, nej, Kalle har väl gjort två, va? Och nu Fredrik. Och det är bra att vi är farliga på fasta situationer. Och dessutom försvarar vi fasta situationer. Höjdbollar som kommer in väldigt bra, och det är jag väldigt nöjd med. Sen är det de korta hörnorna vi måste vara lite mer vaksamma på, men jag tycker att vi löser dem ganska bra idag. Det är klart att vi också skulle vilja ha 3 poäng här idag, va? Men alltså, någonstans får man titta och se på helheten, och idag känner jag mig ganska nöjd med 1 poäng, för det är fler lag som kommer komma hit och får det väldigt svårt. Var kan man ta med sig mer från den här matchen? Nej, att vi är satta under press, men vi håller ihop första halvlek och sen så kniper vi en fast situation och gör mål. Det är starkt. Sen att när det står 1-1, ja, de har en del boll, men vi tillåter inte dem komma till förutom målet då, så tillåter vi inte dem komma till innanför straffområdet och ha bra avslutningsläge, utan vi begränsar det utanför. Och jag tog och gör en bra räddning på sista skottet där från Smiley, men annars så tycker vi begränsar dem ganska bra i det spelet. Tack så mycket. Tack ska du ha. Jag är strömmen från regionens alla hörn på väg att hitta hem. Jag är vågorna på sundet
Det som ekar mellan husen en klar och ljummen kväll. För vi är tusentals stämband, brinnande hjärtan. Vi är själen i regionen, pulsen på Olympia. Det är vi på väg mot en dröm. Helsingborg, vi är på väg. Upplev årens matcher på Olympia. Biljetterna hittar du enklast på hf.se. Välkommen in.